Jag kommer dö. Jag kommer stå huvudet. Åk snett framåt så. Och sen försöker du köra upp. Och så börjar du trycka på den. Nej, jag åker i skoter. Jag kommer att skarva åt mig. Putta till mig! Pulka. Får jag låna pulka? Först en gång till. Alltså, jag kommer dö. Det är för långt ner. Åh, alltså, och sen kom ihåg, vet när du vill bromsa. Vadå för jävla vet? Det är så. Ja, men det är för, sluta putta på mig. Nej, jag ska visa dig. Alla visar man på dig här. Så ja. Så, och så skäder du benen, förstår du? Så försöker hålla fast skidorna på. Så. De får inte, de får inte gå ihop sådär. De får inte gå ihop. Nej, precis då nu. Men visar man på dig. De är så långa, de här skidorna är så långa. Nej, de är inte. Vad har man de här till då? Det och så gör du vet nu, och så åker jag du vet. Runt. Och så åker du runt. Ja, perfekt, perfekt! Tryck på höger, höger, höger! Mer vikt! Höger! Andra foten! Höger! Det här kommer bli lite sliten. Filma spåret, jobba! Det här är inte min grej. Jag tror att tajta byxor är för att det ser lite galet ut. Jag man ser typ tungkulan i byxor. Jan, ja, rakt över och lite neråt. Det går men jag gråter, sluta. Akta skogen bara. Titta vilka fina spår du har gjort. Testa en gång till. Men så gör du som du gjorde. Men fortsätt. Det går inte. Men tryck långsamt bara på den. Och sen kommer du runt. Liksom. Det är som inline när du svänger. Men det är inte. Det här är de är för långa. Nej då. Kom nu. Kan vi inte åka skridskor istället? Kom nu. Inte i backen kanske. Det är ingen som kan det här. Nu står de såhär. Kom till mig. Asså, jag kommer stå i hallen. Nej då. Kom. Tyngden på den foten. Ja, men lätt liksom. Ja, tyngden där. Tyngden på höger skida. Tyngden på höger skida. Och lite mer snett. Ner. Så jag så plogar vi. Ställ dig ner på höger. Vrid foten utåt. Ploga och vänt höger. Ploga runt. Ploga runt. Fan vad halt det. Åh gud, jag klarar inte av det här. Jo, kom. Folk kommer gå ut och kolla på mig. Fan vad underbart. Fan vad underbart. Ja, det här är ju, alltså jag känner det nu. Nypissnat det? Finns inget bättre. Ja, en riktigt fin pudersnär kan jag säga. Man känner inte det. Men det kommer vara roligt. Åk bara rakt ner, så. Men jag kommer ramla. Nej, åk bara så rakt ner. Du, om jag åker så här rakt ner kommer jag komma ifall 120 meter. Åk det, så här. Visa hur man åker. Åk till mig här, då går det långsamt. Okej. Nej. Ploga bort till Danne. Men jag vill inte mer, jag vågar inte. Nej, jag vill inte. Okej. Det är lågfartsområde, kom nu. Men jag kan åka där sådär rakt. Ja, men kom. Åk du rakt, du kan åka. Måste ha en bild på den där skylten, sakta. Jordens ironi. Åt andra hållet med skidorna, så att de går ihop istället. Ja, jag ska plugga åt andra hållet. Plugga åt andra hållet med skidorna, ja. Ut, alltså inåt med topparna, ja, inte... Det är bättre att du har dem som V istället för att du har dem sådär. Så, ja. Man är ju duktig. Man är inte åt den här skidan. Det hade ju större vuxen. Men då åkte han inte ens i backe. Aldrig skidan på den. Aldrig tyngd åt andra sidan. Mer tyngd, mer tyngd. Robban, det finns några lågfartsområden där. Jag vill in där. Ja, nu kommer lågfartsområdet bakom den där. Den där lilla liften där. Pröva åt där, barnbacken. För sig är inte upplyst där, så kanske inte så bra idé. Jo, med skidorna fram istället. Danne. Danne. Det är inget ljus där, så det är inget bra att åka där inne. Det är bra för filmen kanske, men det är inte så kul för Jan.
mer, hårdare, ja. Se! Det är fint, ja. Men det är inga här. Kom nu! Men åk över hit till mig. Robban är död. Gör så här. Och så åker du så ganska långt upp i Arlen, men så fortsätter du bara jag ska åka in i skogen! Nej, så fortsätter du! Vinkla bara skidan då! Jag har lätt för dig, vet ni oss. Men visa plogen ett varv runt, ett halvt. Jag tror det är ganska svårt att ploga i den här snön. Nej, tvärtom. Gör ett plogvarv! Ju mer lösnare, desto lättare att ploga. Så. Du behöver inte vara så snabb. Så. Jag skulle dö. Nej, bara bara håll emot med vänster foten. Men jag kan inte det här. Nej, men det är bara testa. Det är ett poäng att du ska lära dig. Du lär dig inte om du inte trillar. Du ska lära dig genom att trilla. Och så ploga. Så. Värstet, nu kör du den här runt. Släpp. Släpp. Så släpper du ner upp. Det där är det. Jag får svänga väldigt fort. Jag får åka ner. Men jag är ju här. Så. Kom igen bara. Så lätt lyfter den. Så tryck ner den andra. Så. Den här ska vara lätt. Och den ska du sätta all din fint. Och vinkeln. Så att den är så. Inte så. Utan så. Så. Ja. Så att den är snett. Va? Vänta. Får jag ta sats här? Kommer du ihåg nu vad jag sa? Vadå? Gå upp med skitspetsarna och gör en lång sväng. Håll koll på den där maskinen där nere bara. Tryck på högen! Nej, jag vill ha ett glas vin till. Kom till mig. Kom till mig. Gör det här. Kom till mig. Så ja. Tyngde på den foten, din högra fot. Höger. Tyng. Jag har frysat fingrarna. Jag är lite trött i min arm också. Vrid hela kroppen hitåt. Bra! Bra! Såg ni? Ja. Vi ser sina skogar, det var väl där vi lämnade till. Ja, precis. Nu är jag med en stund. Ja, det är vad det handlar om. Vi vågar göra böj. Kan du koppla ur mig? Jag får jättehålla till fötterna, jag vill inte. Testa en gång till bara, så vågar du göra böj. Nej, jag har jätteont till fötterna, jag vill inte mer. Jag skiter ont. Okej. Kan du koppla ur mig? Åh, mina fötter. Se att min vänster fot. Alltså min vänster fot. Det är den som gör skitont, jag är inte alls van. Jag vill inte dö. Jag kommer aldrig ärva något. Har du skrivit efter mig? Ja, nästan. Vad är din absolut bortliga samling?